Och hej och välkomna till Pedersöre brandstation. Vi ska visa er lite runt här på stället och hoppas att ni ska trivas med oss. Det här som ni ser i bakgrunden så är Pedersöre kommuns nya brandstation i Bennäs som har blivit byggd åren 1995-1996. Och totalkostnad för bygget har varit omkring 5,7 miljoner mark. Och kommunen har finansierat bygget största delen själv, ungefär 4,5 miljoner. 950 000 mark har kommunen fått av Finlands brandskyddsfond och ungefär 200 000 har kommit från oljeskyddsfonden. Och det här är då centralbrandstation i Pedersöre. Det finns fyra brandbilar här idag, oljeskyddssläp och en räddningsbåt. Och huset förvaltas utav Pedersöre kommun och via den då Pedersöre FBK som har lite över 40 aktiva medlemmar idag plus en hel del juniorer. Och officiell invigning på huset var cirka en vecka sedan och idag är då publiken välkommen hit. Och det visar sig att det är mycket folk som är intresserade utav att komma hit och se. Ja, då har vi kommit in i brandstationens bilhall. Och här kan ni se en del utav bilarna som vi har när vi rycker ut. Den här närmaste bilen här, som är den nyaste, är den första släckningsbilen P11, som alltid rycker ut först, så gott som vid alla tillfällen. Och den innehåller då vatten och utrustning för den första insats och också rökdykarutrustning och annat tillbehör som man behöver ha vid en brand. Ni kan se en del utrustningen i de här sidoluckorna som står öppna. Den kommer alldeles strax att användas här vid en rökdykarinsats som görs i uppvisningssyfte. Och bakom den här bilen står vår tankbil, P14. Den innehåller ungefär 12,5 kubikmeter vatten. Och den är mycket nödvändig för att ofta är det så att vattentagen är igenväxta eller det finns inte brandposter. Och då klarar man sig rätt långt med 12 500 liter vatten. Välkommen till Pedersöre brandstation. Nästa evenemang som inträffar här, det blir klockan 13. Och då är det en släckningsuppvisning på norra sidan av brandstationen. Då rökdykarna ska göra en attack mot en brinnande container. För de mindre så är det också klockan 12.45 en rundtur med brandbilen och den startar från brandstationens södra sida. Välkomna! Yeah.
Vänta här. Det här är då ledningscentralen i brandstationen och den här kommer att bli bemannad vid ett kristillfälle utav något slag i kommunen då det behövs mera beslutsförmåga än normalt och snabba beslut. För tillfället så är här första hjälpens Finlands Röda Kors utställning som besökarna får deltagas bekanta sig med. Ja, vi har här då Finlands Röda Kors representant Carl-Gustav Lindfors som är medlem och säkert också mycket aktiv inom Pedersöre första hjälpgrupp. Och vi ska lite fråga vad han tycker om den här brandstationen och vad de har för uppgifter och hur de utnyttjar de här utrymmena. Jo, jag är som gruppledare inom det här Pedersöre Röda Kors första hjälpgrupp och vi omfattar ju hela det här gamla Pedersöre och Pormo och SC-avdelningarna så vi lyder under alla avdelningar inom gruppen. Och vi har blivit tilldelade det här ledningsutrymmen för våra skolningsändamål här i nya brandstationen. Nå, hur tycker ni att de här utrymmena fungerar? Är det så att det uppfyller era behov eller? Det uppfyller nog våra behov mer än väl de här utrymmena och det är jättefina utrymmen för just för det här skolningsändamålet som vi har. Precis så, ni skolar era medlemmar i att ta hand om olycksoffer och sånt? Vi har en fortsatt skolning, vi blev ju aldrig fullärda inom det här första hjälpen så vi övar och vi har föreläsningar och vidareutbildar oss hela tiden. Och just nu så har vi på gång en stor efterspaningskurs tillsammans med det här Finlands Röda Kors Vasa-avdelningen eller Österbottens svenska distrikt som vi ska dra i Pörkenäs nästa helg. Ja, just så. Det där, om någon är intresserad av att delta i Röda Korsets första hjälpverksamhet, vart ska man vända sig? De kan vända sig till Lindfors, Carl-Gustav Es eller Håkan Johansson i Edsevö med sina önskemål och komma till oss. Vi har här samlas här cirka varannan vecka på torsdagar samlas vid 19.00 här i brandstationen till våra träffar. Ja, tack ska du ha. Thank you.
Här har vi en av juniorerna i Pedersöre FBK, Anders Wik. Vi ska fråga lite utav vad tycker om det här nybrandstationen? Nu är det bra att det var i. Stor utrymme. Det är inte så trångt som i förra. Det är nog bra, ja. Vad har juniorer för verksamheter i det här FBK? Vi övar på tävlingar. Lite olika saker nu. Förra året gav bra för Pedersöre FBK i tävlingar. Hur lägger ni till nu liksom i förhållande till andra FBK är omkring? Vi vann ju det här redskapstävlingen. Ja. Så kom vi annan i tontävlingen. Ja. Så nu går det ganska bra. Ja, det är fint. Det tyder på att det här återväxten är trygga inom FBK. Det är ju viktigt att det finns bra utrymmen till förfogande. Vad det här vad anser du, Bjarne, att det här brandstationen har för betydelse för kårens utveckling? Nu har jag nog AU, om vi säger så. Det för kommunens brandväsende så är det väldigt viktigt att vi fick det här brandstationen, tycker jag. Att det här. Vi har ju någonting att vara i. Vi hade ju inte en brandstation förr i det här. Vi var i kommunens utrymme och vi hade ju inte sociala utrymme, om vi så säger. Utan nu har vi så vi kan både öv. Och vi kan dricka kaffe, vi kan gå i bastu, vi kan omgås, ha trevligt och kurser och skolning på ett ställe. Allting inom alla vägar. Jag tycker det är viktigt. Ja, man kan ju förstås säga att det ökar motivation för det här brandmännen och för frivilliga att utföra arbetet. Jag säkert gör det här, för det är ju viktigt i dagens läge att vi har någonting att vara i. Och vi kan till och med öva in en del. Jag vill inte kunna något mycket göra förr. Som vi vet så Pedersöre FBK är ju en frivillig verksamhet idag. Och det går ju på frivillig väg och det gäller ju att få trygga framtiden med det här. Och jag tycker att det är motiverat och det lönar sig att satsa på ungdomar idag. Få upp nytt folk. Ja, det är helt klart. Och det här utrymmet som vi befinner oss i nu så är ju FBKs klubbrum. Och man kan väl säga att det är en viktig del av verksamheten här också att man har social samvaro. Det är säkert. Jag vet du själv. Att det är viktigt att vi har någonstans att vara. Och det här, vi kan dricka en kopp kaffe. Och det kan vi göra efter en utryckning. Så kan en till exempel få lite från en utryckning och koka kaffe. Det finns kaffe då vi kommer hem från branden och vi får oss tvätta och vi kan diskutera igenom saker och ting, vad vi har varit med om. Det kan vara en trafikolycka och man behöver sitta och diskutera lite efteråt. Jo, för det är ju så läsat som inte många minns så är ju en utryckning ofta inte bara en fysisk ansträngning utan också en psykisk ansträngning och det här. Det kan vara behövligt att man tar en tanke på vad man har gjort och vad som har inträffat och varför det har inträffat och kanske få diskutera med andra som är i samma situation. Jag ska börja att få tack Bjarne för det här pratstånden och vi fortsätter väl vår rundvandring. Tack ska du ha själv. Ja, tack. Så var tionde år så har det service på det här som öppnar som mycket kärlek följer på nya bilar. Så det var 10 år framåt i år. Och det kostar 280 år. Idag får du en nyansläkt och det blir inte det här. Det är inte här. Ja, det är som är. Så det är förmanligt i det. Och vi kan väl se om det är någon här som kan berätta vad de har fått för intryck av vår nya brandstation. Vi ska ta och fråga dig här. Hej. För det första, kan du säga vad du heter? Jo, Connena heter jag. Ja, hej och välkommen. Vad har du fått för intryck av den här brandstationen? Den är fin, jättefin verkligen och stor. Och tror du att den följer de behov som kommunen har inom närmaste framtid? Jo, det tror jag verkligen. Jag vet att både din far och dina bröder är med i brandkåren. Vad har de sagt någonting om det här? Ja, nej, jag har verkligen som hört om där brandstationen och inkommen i det så att det är positivt i den verkligen engagerad. Ja, men jag har en besökare hos som helst som har varit och sitt på brandstationen. Vad tycker de?
Ja, nu tycker jag ser grönt fin ut och allting är ju täppt upp laga så. Ja, du, jag hör nästan att du är från Pormo det här. Det har ju talat om att de ska bygga brandstation där så småningom för det kommer inte rymma sina nya bilar. Vad det här tycker du? Är du menat här eller hur? Nej, jag är som passiv medlem i men inte aktivt. Några gånger jag ju hamnar vara med att jag brunnit men att inte, nu desto mer inte. Ja, precis så. Det verkar nog som att de flesta är av samma åsikt som det här besökarna att det här vi har fått en bra och fin brandstation i.